Programmet presenteras av Svenska bandyfinalen, Svenska Spel, Länsförsäkringar Skaraborg och Collector Bank. Det blev ett härligt Vänerderby mellan Villa Lidköping och Vänersborg, och det var Villa hemmalaget som startade bäst när man gjorde 1-0 i den 8:e minuten på hörna, Martin Andreasson. Ja, han är helt ren som första skytt där och får en bra träff högt i målet. Villa klart bäst inledningsvis, men då passade gästerna på att sticka upp i den 16:e minuten och sist på bollen Johan Kock. Ja, Lomanov som bryter fram, skjuter, och Kock påpassligt fram och vispar upp returen. Man fortsatte sitt fina spel i den första halvleken med Villa Lidköping. Djupledsspelet, härligt här fram till Kristoffer Norin. Ja, Daniel Andersson, en läcker passning, och Norin kylig i avslutet och hittar rätt läge. Kvällens snyggaste mål, ja, det kommer här. Daniel Andersson i 26:e minuten. Ja, och det är bara att se och njuta. Ja, det är ju slalomåkning egentligen rakt igenom och mål ur halvdålig vinkel. Men snyggt mål, bra prestation. Skulle också bli 4-1 i den 29:e minuten. Då var det unge Axel Ekholm som gjorde lite som han ville också. Ja, ett ihåligt Vänersborgsförsvar i det läget på matchen, och Ekholm får ju väldigt enkelt cykla igenom och lägga in den här. Det skulle då komma en reducering från gästerna. Då var det straff, för det var nämligen så att Jocke Hedqvist klev fram efter den straffsituationen. Feva lite med klubban och vispa upp den. Ja, han hade ju bra tryck i skottet då, Hedqvist. Straffarna är han ju så här långt 100% på. Trots att Vänersborg kom tillbaka målmässigt, så var det ändå Villa som dominerade halvleken och fick avsluta målskyttet i densamma. Och det var David Karlsson, skyttekungen, som klev fram. Ja, vi såg inte så mycket av honom idag, men han gjorde ju ett på hörna där i alla fall. Även om han var osynlig stora delar av matchen. Dags då för den andra halvleken. Många trodde det var kört för gästande Vänersborg, men det var det inte, för då är Jocke Hedqvist framme och petar in 5-3. Ja, bra prestation av Ivanov som flippar fram den, och Jocke Kall i avslutet där. Och Joakim Hedqvist fick också möjlighet att här, där var också kyligt. Det var inte vi med på, det var ingen med på. Helt plötsligt vispar han till och målen i mål, och det är bara han som sträcker upp händerna i luften och förstår att det är mål. Ja, han kör en chansning där och nyper till innan någon egentligen har ställt upp, och den sitter ju stenhårt i bort bollkorgen där. Vänersborg gick för en kvittering, men då blev det straff istället, och David Karlsson klev fram, och här trodde vi nog på 6-4. Ja, en straff mitt i mål och som borde vara ganska enkel plockar, svag straff av David Karlsson. Istället den andra skyttekungen fick kliva fram, Daniel Andersson. Sitt 15:e mål för säsongen gjorde han så här. Ja, Esplund ligger bakom och drar på sig folk, och Andersson går i djupet och sätter den högt på bordet. Då stod klockan på 88 minuter och det var förstås kört för gästerna. Det blev också 7-4. Här fastställde nämligen Axel Ekholm slutresultatet fram till 7-4. Ja, det var ju stort sett uppgivet och avgjort när de gör detta målet. Och, ja, inte så mycket att säga om egentligen. Och 2 poängen alltså till Villa Lidköping.